Det blir fullt fokus på börspsykologi i veckans Sparpodd. Jag har nämligen ett återbesök av Kristoffer Andersson. Förra året skrev han boken Börspsykologi. Nu är han aktuell med mer börspsykologi. Och det är ett ämne vi aldrig kan bli fullärda. Så vi ska gå igenom en hel del tankevurpor och annat man kan råka ut för. Så att vi kan bli lite bättre investerare. Nu tar vi och kör igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Ytterligare en vecka, ett avsnitt där vi ska fokusera på börspsykologi, detta fantastiska ämne. Och jag har återbesök av en bekant gäst, Kristoffer Andersson. Välkommen. Tack så jättemycket och tack att man får komma tillbaka och gästa dig, Alexander. Du, Kristoffer, det är jag som ska tacka, för du har ju skrivit ännu en bok om börspsykologi som jag har faktiskt fått hugga tänderna i och har läst den med behållning. Börspsykologi är ju ett ämne som dels kan man aldrig lära sig allt om det, och även om det finns en hel del grejer som jag känner att jag ändå kan ganska väl, så repetition är otroligt viktigt. Och sen var det en hel del nytt som jag också lärde mig, så att jag tackar jättemycket för det här. Och den heter ju ganska passande Mer börspsykologi och är ju i släpp här nu i dagarna, eller hur? Stämmer jättebra. Och varför göra det svårare än vad det är? Det är ju ingenting jag går in på, men det finns något som heter komplexitet bias. Människan har en tendens att göra saker svårare än vad det är. Och jag menar, varför hitta på någon? Visst, man skulle kunna hitta på någon mer flashy titel, men egentligen, vad är fokus? Ja, men det är mer börspsykologi. Ja. Så, tack så mycket för dina lovord också. Tack så jättemycket. Men du, Kristoffer, jag imponeras över din uthållighet. Du skrev ju den första boken förra året, och sen här nu då redan 2021 så kommer den ytterligare en bok. Så här, när bestämde du dig för att du skulle fortsätta, och varför blev det en bok till? Faktum var att jag började i mars förra året. För det var när jag märkte att den här släpptes. Den vart så snabbt, vart den så väl emottagen, och jag märkte att det här var inte bara några som, ja, men vad duktig du är, du har skrivit, utan den var väldigt genuint mottagen. Och redan nu, vi går snart in på fjärde upplagan, och den har funnits ute i ett år nu ungefär i dagarna. Det är ju ett bevis på att den är väldigt uppskattad, och recensioner, utlåtanden, jag får mejl, meddelanden, det är ju världens energi. Så man är ju så glad att man har bidragit till att hjälpa andra att utvecklas. Ja. Så jag började skriva i mars förra året, och jag har så mycket i bagaget. Jag läser mycket och även fått vara med om mycket. Och med det sagt vill jag säga att jag är ödmjuk. Jag är liksom inte proffsexpert och helt vaccinerad mot alla biases, utan jag är väldigt ödmjuk där. Men började skriva, och så pitchade jag idén för förlaget i slutet av maj, början av juni. Och de läste igenom det utkast jag hade. Det var ju inte färdigskrivet fullt ut, utan ett par kapitel plus det här vill jag också ha med. Och de tyckte att det höll måttet, och så då var det till kontrakt. Fantastiskt. Mm. Och det är ju en perfekt tid också för många att förkovra sig i det här. Det har ju varit ett väldigt händelserikt börsår. Det har varit krasch, det har varit tokrusning, hög riskvilja, låg riskvilja, volatilitet. Väldigt många nya sparare in på börsen, samtidigt som det har varit lågränteläge under en lång tid. Så att det är så här, det är ett tillfälle där man också behöver ta, kanske som investerare, ett kliv tillbaka. Att resonera lite kring så här, hur mår jag? Vad har jag för styrkor och svagheter som människa? Och projicerat upp liksom som en större entitet som börsen ändå är. För den består ju av många människor som tillsammans speglar sina psykologiska biases och heuristics och så vidare. Så att, jag tror att det har varit ett perfekt tillfälle också för många att ta tag i det här. Och därför fortsatt bra tillfälle att liksom fördjupa sig ytterligare. Men jag tänker lite sådär, hur ska man som läsare ta sig an de här böckerna? Behöver man läsa dem i följd, eller är de fristående? Eller hur ser du på det? De är fristående och kan läsas helt individuellt. Du kan absolut ge dig på Mer börspsykologi 2:an här nu då, som kommer direkt om du vill. Men jag rekommenderar ändå att man ger sig an den första. Dels för att det är väldigt grundläggande saker som går igenom den, bland annat system 1 och system 2. Det repeteras relativt kortfattat i 2:an, så att man får ändå det i Mer börspsykologi. Men jag skulle ändå rekommendera att man kör på med 1:an och läser dem i den ordningen, för jag tror att behållningen kommer vara så mycket större då.
Jag kan bara instämma, jag har ju själv läst båda och jag håller med. Den andra boken som jag nu har läst då i dagarna är ju, den är ju mycket, den är ju fristående så att säga, men det är ganska tacksamt att få de där kanske lite vanligare, lite bredare, lite mer basic heuristics och biases. Och sen så lite mer utvecklande i den här boken. Ja, det blir ju lite mer, lite djupare också. Ja. Men det jag uppskattar, och du har ju haft samma tema genom båda, det är ju att du först då delar lite, ja men så här, hur ska man se kring de här olika endowment effect eller anchoring eller kognitiv bias och så vidare. Du förklarar ju dem. Du är ju själv inte psykolog utan du är en researcher. Så du har ju hittat, tagit del av det de bästa, smartaste hjärnorna har tagit fram. Sammankokar det till en lättsmält text. Och sen det också uppskattar är att du applicerar det. Nu är det två fiktiva karaktärer man får följa. En Niklas och en Kajsa. Som du då kanske lite så här skarvar i olika situationer för att få in hur de beter sig. Kanske lite... Ja, men en som snubblar lite mer och en som kanske då agerar lite mer som man borde göra så att säga. Och det är ganska tacksamt upplevde jag i alla fall som läsare. För att då kunde man både få kunskaper men också sådär, okej, hur skulle det funka i eventuellt verkligheten? Och jag känner ju igen mig jättemycket i både Niklas och Kajsa. I vissa lägen vet jag vissa grejer jag kanske är lite duktigare på. Men andra grejer är det liksom väldigt mycket svårare. Jag jättemycket anchoring. Om jag liksom kollar på aktier, det är jättesvårt för mig att köpa in mig. Om jag liksom kollade på det för en månad sedan, då stod den i 100. Nu är den uppe i 120-140. Och jag vet liksom att det är något som har gjort att det går upp. Att det finns något momentum i bolaget. Men det tar emot för att det var ju 100 för en månad sedan. Och varför köpte jag inte liksom? Så att, tacksamt. Otroligt tacksamt att få det både teoretiska och det praktiska. Jag lägger ju, som du säger, jag är ju inte psykolog. Men min styrka i böckerna, det är ju, jag har en master i pedagogik och arbetar som lärare. Där är min styrka. Så det jag gör är att jag tar väldigt komplexa och svårförklarliga saker och förpackar och levererar dem i en mer lättillgänglighet med pedagogiska exempel så att alla mer eller mindre kan förstå. Ja. Och det är som man säger, tala till bönder på bönders vis. Ja. Ja, men det ligger någonting i det. Och utan att liksom lägga någon värdering i det, för jag är själv en bonde. Ja. Så att jag menar... Jag är också född och uppvuxen. Så jag uppskattar det. Men det är någonstans, finansbranschen har en tendens att göra saker lite mer komplicerat. Sen är det ju samma sak inom vetenskapsvärlden. Att det blir väldigt mycket faktermer och komplicerade liksom, inbakelser. I vissa fall finns det nödvändighet, men det är också skönt att få ja, men som en introduktion, en öppning till ämnet. Få det lite mer på klarspråk. Men du, jag tänker vi ska hoppa in lite. Vi kommer inte hinna gå igenom alla typer av tankevurpor man kan göra. Det får man läsa böckerna för att ta del av. Men en sån här övergripande som jag gärna vill resonera med dig, det är det här liksom förnuft och känsla. Mm. Och där liksom slås jag väldigt mycket som investerare. Man vill försöka tänka rationellt och hela tiden basera alla sina beslut på siffror. Vilken funktion fyller känslan när det kommer till aktiehandel och analys? Ska vi ta vara på våran magkänsla? Ska vi använda den på något sätt? Eller ska vi försöka stänga ut det så mycket som möjligt? Känslor har... Ny forskning visar att känslor och magen och hjärnan har en mycket tätare sammankoppling än vad man tidigare har trott. Så känslor har en mycket viktig roll för oss och vi ska inte negligera dem. Men däremot så säger jag att du ska inte ta beslut enbart på känslor utan de ska vägas in precis som de mer rationella och logiska tankarna. Så att jag säger aldrig att gå på känslan. Men jag säger absolut att jag säger att du ska lyssna på känslan och sammanfaller den väl med dina mer rationella och mer objektiva tankar och analyser, då har du det bästa av två världar. För då säger både känslan och rationella mer köp. Så jag säger inte att man ska negligera känslan, för att känslor ger ändå oss ett väldigt gott omdöme. Ja. Jag skriver till exempel om en person som heter Elliot. Du kanske kommer ihåg ja. Elliot.
Synd, hade ett Elliot, det här är baserat på en sann händelse och kortfattat kan man säga att vi har Elliot här, medelåldersman, bor i USA, har ett bra jobb, familj, två barn. Drabbas tyvärr av en cancertumör och på något konstigt sätt här så han förlorar jobbet, frun och alla lämnar honom och han blir känslomässigt avtrubbad. Mm. Forskarna vet inte riktigt vad som har hänt men där de kommer fram till att han är totalt känslomässigt avtrubbad. Turligt nog får han jobb på en e-handlare med att förpacka och skicka varor. Tänk Amazon fast en mycket mindre. Och när det kommer in orders så sitter han istället och ritar julkort och skickar ut till de som kanske har beställt ja, en kaffemaskin eller det senaste Call of Duty. Han vet att det här är helt fel. Rationellt är helt fel. Men han känner ingen skuld. Han känner ingen glädje. Och varför gör man det? Och sen drar jag det här vidare till att säga att vi måste ha känslor för att också kunna agera mer omdömsfullt. Ja. För annars agerar vi omdömslöst och det är mycket farligt i aktiehandel. Jo, men för Elliot-fallet då, han har det svårt att leva ett normalt liv. När han inte har några känslor. Man hade full rationalitet. Och det tänker man ju, eller många har kanske resonerat så historiskt. Att ja, men bara du har liksom förnuftet kvar så kan det funka. Men sanningen är ju då att förmodligen inte. Vi behöver balansen. Vi behöver verkligen balansen, ja. Och jag själv, ja, men jag gillar liksom siffror. Som investerare är ju det ganska tacksamt. För att det är mycket siffror det handlar om. Och man behöver resonera kring om det ska kunna fortsätta omsättningstillväxten. Vilken marginal ska man kunna lägga på det här? Och vad kan det leda till för vinst i slutvändan? Men sen använder jag och liksom försöker lyssna in till mina känslor. Som kanske talar mer till risk. Och kanske talar lite mer till, är det här någonting jag tror på som sektor? Eller... får jag en god känsla av ledningen? Vilket, liksom, vilket bemötande känner jag att jag får när jag läser om och lyssnar på vdn? Så att det finns ju jättemycket med just omdömet och risk och lite sådär som känslorna kan avslöja ganska mycket. Som jag tycker man ska ta tillvara på som investerare. Ja, mjuka värden, de grundar sig ju mer eller mindre. Det är ju känslorna vi använder oss av där. Ja. Och man skulle kunna ta även en sån sak med hur mycket ska jag investera? Hur mycket ska jag investera och hur mycket ska jag ha i buffertkonto? Ja, men det är väl upp till var och en. När sover du gott? Hur många nettolöner behöver du på banken för att sova gott? Relativt hur mycket du har investerat. Vissa kanske ligger med belåning och är trygga med att jag har jobb, jag får lön. Så skulle diskmaskinen gå sönder så får jag väl ta ett lån och så betalar jag med nästa lön. Andra kanske vill ligga med 5-6 månadslöner för att känna att då är jag trygg, jag mår bra. Vad är rationellt? Ja, egentligen, jag menar, har du jobb, fast anställd, boende och allting fixat, då bör ju väldigt mycket vara på börsen egentligen. Om du inte har några andra utgifter. Men kanske är det som så att du inte fungerar i vardagen för du kommer uppleva stress då. Det är ju också då viktigt att lyssna på känslan. Så någonstans däremellan, vi måste ha en balans. Helt klart. Också en liksom, kraftig reflektion som man kan dra från det gångna börsåret som var väldigt volatilt. Det kommer säkert vara en del skakigt även framöver. Men hur kommer det sig att man liksom alltid så här i efterhand... då känns det mycket klarare. Det var ju klart som tusan att man skulle köpa där i botten i mars förra året. För att börsen har ju gått upp jättemycket. Men det ser man ju nu först i efterhand. Och i efterhand så känns det som att ja, det var en krasch men man visste ju att det skulle återhämta sig. Men där och då, mitt i liksom när det brinner, då är det så svårt att bara liksom vara still och lugn och resonerande. Hur kommer det sig att det är alltid så här, i efterhand lättare att förklara? Ja, i efterhand är det allting så mycket lättare att förklara. Men vi måste alltså... jag har sagt det förut, jag säger det igen. Tekniken må ha utvecklats. Vi kan beställa hem pizza, vi kan starta kaffebryggan med en app. Alltså, vi kan få hem allting med lite knappklick. Oavsett om det är på telefonen eller datorn. Jag menar, jag kan spela Mortal Kombat med en i Taiwan och sen samtidigt se på ett matlagningsprogram Gordon Ramsay i England. Jag menar, det är fantastiskt. Men vår hjärna har inte utvecklats de senaste 30 000 år sedan. Och vad är våra primära instinkter? Jo, instinkter. Det är att överleva. Ja. Och vad krävs för att överleva? Mat, skydd och fortplantning. Mm. Förr i tiden,
så jagade vi för att få mat. Vi letade och skapade virka att bygga skydd. Och fortplantning, ja, det är samma idag. Idag så har vi ju mer istället. Vi har ju idag en idag har vi ju en penningspolitik. Idag går ju inte du och jag ut och jagar fisk och äter upp den, utan vi jobbar, du som sparekonom, jag som lärare. Jag får lön som jag köper mat och betalar hyran med. Så pengar är ju idag vårat levebröd. Det hör vi ju även på det begreppet. Vad är det som händer när du ser att ditt levebröd helt plötsligt sjunker med 35% i värde och håller på att brinna upp? Jo, hjärnan skriker panik. Jag hotas. Min överlevnad hotas. Just nu håller mitt skydd och min mat på att försvinna. Vi drabbas där av en sorts panik. Och då är det ju viktigt att kunna ta det här steget tillbaka och tänka, var befinner jag mig i livet? Och är du en som inte har tagit lån, du har ett jobb, då har du ingen anledning att få panik. Men ännu en gång, hjärnan är väldigt kortsiktig och de primitiva reptilhjärnan kommer igång direkt. Hot om överlevnad, rädda det som räddas kan, för annars är du död. Ja. Nej, men, och, jag gillar att du superförenklar det, för att det är ju någonstans så vi lite fungerar. Även om jag tror att många liksom med mig känner ju att ja, men de pengarna jag har på börsen, nej, det är inte klart att de är för överlevnad. Men däremot, det vi kanske inte tänker och reflekterar på är att ja, men okej, hade de gått upp och ytterligare någon säger att man har en större portfölj, så har gått upp 100 000 till. Då börjar man kanske tänka på så här, oj, nu skulle jag kunna köpa den där större bostaden eller den där resan. Och någonstans börjar den bakas in i vad är ens livsstil, kvalitet. Mm. Och så för börjar den försvinna. Ja. Hur många mår inte dåligt när börsen sjunker eller ens egen portfölj sjunker? Det borde du ju inte göra egentligen, för du har ju ditt på det torra om du investerar sunt. Ja. Men hjärnan börjar känna här nu, jäklar, jag kanske inte har råd med mat nästa. Alltså överlevnad, den kommer in där. Ja. Och hjärnan, alltså den lägger ju all kraft på att möta obehag. Och det tar en enorm kraft. Jag tror vi alla känner igen oss att när vi utsätts för obehag, då krävs det mycket energi för att bemöta det. Mm. Det är mycket lättare än alla klappar dig på axeln. För då är jag med dig. Jag behöver inte anstränga mig. Alla tycker jag är störst, bäst och vackrast. Men när du möter obehag. När du mår dåligt. När du får en utskällning av chefen. Som faktiskt. Det finns en grund till utskällningen. Och att du måste nu ta tag i kragen. Det är jobbigt. Mm. Det är skitjobbigt. Och, vad är, och om du då ska gå till en arbetsuppgift. Eller om du ska göra en läxa. Vi har en tendens att alltid ta den snabbaste och lättaste utvägen för att slippa obehaget. För det kostar så mycket energi. Och energi har vi haft ont av, för vi har inte haft ett McDonald's alltid vid varje gatuhörn. Speciellt inte på savannen. Nej. Det var svårt att få mat. Och vi var tvungna att hushålla med energin. Så fort vi möter motstånd, då blir det jobbigt. För att bemöta motståndet krävs det energi. Hjärnan är förprogrammerad att hushålla på energi. Så vad är den snabbaste lösningen när hoten om överlevnad kommer? Sälj. Du slipper ju obehaget. Visst, du har lite ånger där i början. Okej, där förlorar jag 100 000. Men herregud, vad skönt det känns nu. Ångesten är borta. Mm. Och sen nästa dag, när du har fått tänka lite rationellt. Då är det ännu värre ångest. För då inser du vad fel du har agerat. Ja. Så tipset är väl någonstans då att alltid försöka se på de pengarna som är på börsen. Jag personligen i alla fall, jag tänker inte på att de är mina. De är borta. De finns där, men de är inte liksom för användning, för något form av bruk. De får försvinna helt och hållet. Hoppningsvis gör de ju inte det. Men det hjälper mig i alla fall att ha lite distans. Sen är inte det ett vattentätt system, i alla fall inte för mig, för jag lyckas ändå. Hjärnan är ju smart. Den är ju liksom smartare än mig själv. Även fast det är samma person, jag vet liksom. Men jag älskar det där liksom, ordspråket. Människor är lätta att lura, men det är alltid det själv som är lättast att lura. Mm. Och det stämmer ju. För att jag börjar övertyga mig själv ändå om andra konsekvenser. Även om jag har sagt till mig att det är pengar som är borta redan, så övertygar jag mig på ett eller annat sätt ändå. Men då får man bara försöka fightas det där. Och det var verkligen någonting man fick pröva på under förra året. Vi kommer att behöva göra det nu också, för det kommer att vara en del dippar. Det har vi ju sett liksom prov på. Det kommer några sådana här
10-20% dippar. Mm. Och det kommer det säkerligen göra även det här året och framåt. Det är naturen på börsen. Och sen ska vi säga som så här. Alla tänker att ja, men det är när det går ner jag ska applicera börspsykologi. Det är samma sak när det går upp. Ja. Du drabbas ju av FOMO när det går ner och när det går upp. Så att jag menar det här är, ska man säga, ska jag ta hem vinsten eller inte? Alltså börspsykologi finns ju hela tiden oavsett om det är ned- eller uppgångar. Och risken är ju alltid lika stor oavsett om det är upp- eller nedgång. Så att de som tänker att ja, jag tar och läser lite börspsykologi när börsen kraschar. Nej, den är lika viktig när det går upp. Men om du ändå vill fortsätta att hävda att den är viktigare när det går ner, då kommer min nästa fråga. Köper du brandvarnaren när det brinner? Eller köper du den innan så att du vet, så att du blir väckt? Ja, det är en bra jämförelse. Köp den innan, så att säga. Bara för att vara supertydlig. Ja. Nej, men om vi hoppar in på det där, det får man ju ändå säga så här. Det är ganska många nya på börsen. Det är rätt många som har hängt på börsen ett bra tag. Men det är väldigt många nya under det senaste året. Och i kombination med att börsen har gått upp. Kollar man på OMXS30, just nu när vi spelar in det här, från ett år tillbaka, så har ju börsen stigit typ 60%, 70%. Och det är liksom ett superbrett stort index. Det är ju givetvis då från botten mars fram till liksom nu i år. Vad kan vi skicka för medskick till alla som börjar nu känna den här hybrisen? Jag tänker på att tur och omständigheter är ju en otroligt viktig del som vi inte kan styra över. Mm. Nu hade vi tur att det gick upp. Sen kan man vara skicklig och liksom ligga rätt i vissa sektorer. Men även den skickligheten är delvis skicklighet, också en stor del portion. Att just de digitala bolagen fick den skjuts de fick. Jag går ju in på det och hänvisar till Taleb. Fooled by randomness, alltså lurad av slumpen. Det här är en vanlig benägenhet i människan att när någonting går bra för oss, som vi själva, om jag har investerat och det går bra, då är jag liksom, jag ska hyllas. Jag är ansvarig för framgångarna. Det har gått riktigt bra. Om det däremot går dåligt, då är det inte mitt fel, utan det är otur. Ja. Det är otur. Och det jag vill säga nu, självklart finns det de som har gjort en jättebra analys, gediget arbete, läst på, varit i kontakt med ledning, pratat med andra. All eloge till er. Men de som har kommit in här, mer eller mindre kanske kört indexinvestering eller tagit rygg på många utan att egentligen veta vad de köper och till vilket, och vilket pris de betalar för nuvarande värde. Säg att om man ändå har köpt in sig Evolution Gaming, man kan inte mycket om det, man kan inte mycket om aktiehandel. Man ligger nu ungefär 100% plus. Det är väldigt lätt att tro att jag är ansvarig för det här. Gisses vad duktig jag är. Ja. Men det är då man ska komma ihåg här liksom att det är väldigt mycket tur och slump. Egentligen skulle vi kunna säga, för ett år sedan hade du investerat i någonting som stavas tillväxt och digitalisering, så är det nog 99% möjlighet att du ligger på plus idag, va? Ja, och plus 100-500% dessutom. Ja, precis. Låt oss dra en så här liten koppling till verkliga livet. Jag tycker om fotboll. 2005, Liverpool mot Milan, Champions League-finalen. Det går så långt som det blir straffar. Liverpool vinner på straffar och jag var såklart jätteglad. Liverpool-fan som jag är. I omklädningsrummet så tror jag man hyllar varandra och säger gud vad duktiga vi är. Och absolut, de var ju duktiga. Vad tror du man sa i Milans omklädningsrum när man hade förlorat på straffar? Det var otur, motvind, domaren dömde fel. Typ någonting sånt, va? Precis. Ja. Så när du nu har investerat i en aktie och den går inte bra, skyll inte på oturen. Absolut, ibland kan det hända otur. Jag menar, det kan komma, jag menar, en utomjordningsskepp kan komma och regna ner på en fabrik och då är det ju verkligen otur. Men låt oss bortse från de där väldigt plötsliga händelserna. Så att jag tror det är att absolut, har du gjort ett bra jobb, klappa dig själv på axeln. Men glöm aldrig att det finns alltid en viss gnutta eller procent tur och tillfälliga händelser. Och jag tänker att det är så otroligt viktigt att vara medveten om det. Dels för att inte dribbla bort sig själv och kanske hylla sig själv mer än vad som är rättfärdigat. Med det sagt, gå alltid liksom rakryggad och tro på dig själv. Men förstå att det är inte alltid så att man alltid liksom
har burit allting man har lyckats leverera, utan ibland har man haft medvind. Men använd också det till din fördel. Vi kan ju också räkna med tur i viss mån. Alltså så här, har du varit investerad på börsen de senaste 30 åren, 40, 50, 70 åren, 100 åren, så har du haft en väldigt bra avkastning. Det kanske är tur att vi har haft innovation och nya liksom bolag som skapas, men så här, ta rygg på det då. Och ta rygg på att det kommer att kunna utsätta dig för möjligheten att ha tur. Jag tror att det var Gunde Svan som sa det otroligt väl, att ja, han vet liksom inte varför han vinner, men han tycks bara träna och träna och träna. Och var det Stenmark har jag för mig, han sa. Stenmark var det kanske. Det är fascinerande att ju mer jag tränar och ju mer jag anstränger, desto mer tur har jag. Ja. Och det finns ju någonting där. Det är ju skicklighet och en ansträngning, men liksom, båda två går ihop. Mm. Och att liksom utsätta sig för möjligheten att få ha tur är ju någon form av skicklighet. Mer eller mindre. Det blir invecklat. Men det blir även också räkna med otur. Räkna med att saker kan ske i liksom fel väg. Det är därför vi risksprider oss. Mm. Så att man inte bara har en eller två aktier. Ju färre du har, ju mer påläst och ju mer införstådd behöver du vara om att du inte ska råka ut för någon form av otur. Mm. Men det som är viktigt att gå till, att när du går på miner, för det kommer du göra, gå till dig själv. Skyll inte på otur, för då kommer du att återupprepa misstaget. Och vi vet alla att repeterar du det här tillräckligt mycket, då går du i personlig konkurs. Då är du bankrupt. Ja. Och varför har vi en tendens att säga otur? Ännu en gång, hjärnan hatar att behöva anstränga sig. Och jag menar, ska vi dra lärdom och utvecklas från en sämre investering, då måste vi jobba med vår analysmetod. Och ännu en gång, Alexander, det kostar energi. Hjärnan hatar att göra av med energi. Det är ju så mycket lättare att bara säga, det var otur. Just det. Bättre lycka nästa gång. Haha, hörde du? Bättre lycka nästa gång. Man lurar sig själv så mycket. Vad är tipset då? Är det skriva ner, liksom, dokumentera och anteckna? Det måste ju ändå vara ett ganska bra tips. Ja, det är det. Det tar tid. Absolut. Ja. Men är du inte beredd att lägga ner den tiden, så köp en indexfond. Ja. Gör det. Att skriva, det är ju att sätta ord på tankar och känslor. Och i vårat huvud har tankar och känslor en enorm makt. Men de har inte samma makt när vi skriver ner dem. Att skriva ner och sen prata med, jag kallar det för djävulsadvokat, alltså någon som har som uppgift att ifrågasätta dina investeringsteser så att du måste argumentera för dem, kommer att underlätta och hjälpa dig något så enormt. Mm. Ja, det tar mer energi. Ja, det tar mer tid. Men vad mycket pengar du kommer att spara och få i avkastning av det här jobbet. Sannolikheten för det ökar markant. Och om man tänker efter lite också, de flesta är ju på börsen för att de tycker att det är intressant, man är nyfiken, man vill lära sig mer. Och tänk vilket otroligt lärotillfälle det också är att kunna ha typ sina objektiva tankar för ett år sedan, om du har skrivit ner dem och reflektera tillbaka på dem. Det är så otroligt tacksamt för sig själv. Ja, det blir som en sorts dagbok. Och som du säger, att läsa sig själv och lära känna sig själv. Är det någonting som du kommer att ha nytta av, så är det nummer ett, var ödmjuk. Nummer två, lär känna dig själv. Ja, helt klart. Sen hitta den metoden som funkar. Jag själv, jag använder ett Excel-ark som jag skriver i, och det är liksom att stapla ner övergripande tankar och ibland så utvecklar jag dem lite mer. Excel är ju egentligen inte till för att skriva liksom text särskilt mycket i, men där har jag lite andra siffror och lite liksom så här anledningar till bakom. Det funkar för mig. För någon annan kanske jag skriver på papper eller Word-dokument eller vad det nu än är. Men använd liksom det som funkar för dig. Det viktiga är bara att man gör det. Att man lägger den där energin på det. Ja, för du kommer ju inte komma ihåg hela din investeringstes och alla siffror och det, om du bara har det i huvudet. Exakt. Ja, men den är bra. Tur och otur, och se till att anteckna. Mm. En annan del som jag tyckte var otroligt underhållande, det finns ju den här, det är ju den fysiska skotomi, att man har liksom en blind fläck i ögat. Men du pratar ju lite om skotomi när det kommer även till investeringar.
Nu vet jag inte om jag uttalar det helt och hållet rätt. Men fungerar jättebra. Skotom. Skotom ju, kanske det. Ja. Och sen skotomisation finns inte i Svenska Akademins ordlista. Men vi måste göra någon sorts version av det. Ah, okej. Okay. Men berätta lite. Vad, liksom, vilka blinda fläckar tror du är vanliga för oss investerare att vi har? Finns det några så här generella eller är det ganska så individuellt? Och sen jobbet är att liksom försöka söka upp dem. Vad tror du? För det första kan jag säga att skotomisation går igenom både i den första och även i den här andra boken. Och den andra går jag in på lite djupare på hur det kan påverka oss. Och skotomisation det är ju att vi ser vad vi tror. Mm. Inte att vi tror vad vi ser. Utan har du en nu glorifierande och en väldigt positiv syn till H&M, då kommer du ha en benägenhet att se allting i det mer positiva ljuset. Det går inte att strikt jämföra med konfirmationsbias, för att du kommer även att kunna se mörker, men du kommer att se det från ett ljusare perspektiv. Du kommer att vara benägen att tolka allting väldigt positivt för att du tror på det. Och jag har tidigare dragit liknelsen att om du och jag ute går, du tror på utomgalaktiskt liv, jag gör inte det. Vi ser något mystiskt på himlen. Du ser tefat, för du tror på tefat. Jag ser något helt annat, för jag tror inte på tefat. Den är extremt viktig att veta. Du måste veta vad du har för glasögon på dig. Och det här är ju jättesvårt. Alltså, den närmaste tanken jag kommer att tänka på är ju liksom i politikens världar. Vilken ideologisk ställning man nu har. Där är ju väldigt tydligt glasögon. Man ser världen från en vinkel och har ofta kanske ganska svårt att se det från någon annans vinkel. Mm. Och det är väldigt många som kanske inte riktigt har modet till att ta det där steget tillbaka och inse att just det, jag tycker och tänker så här, men det finns någon annan. Det finns ganska många kanske. Som tycker du tänker någonting annat. Och då kommer vi in, jag går in sen på verktygens lag. Där ja. För en snickare är alla problem, så ser jag. För en som är duktig med hammare är alla problem, hanterar man alla problem som en spik. Just det. Men det går ju liksom inte såga ner ett träd med en hammare. Nej, det tar ganska lång tid. Det tar väldigt lång tid. Så att vi kan koppla tydligt till just verktygens lag att vi ser vad vi vill se. Ja. Alltså vi ser vad vi tror. Och vi har också en benägenhet att alltid använda oss av ungefär samma metoder när vi analyserar. Mm. Är det. Vi är bekväma med det. Exempel Warren Buffett som har sagt att jag investerar bara i det som ryms inom min kompetenscirkel. Circle of competence. Och han har, trots att han känner och har känt Bill Gates, grundare av Microsoft under lång tid, har han ju faktiskt aldrig investerat i Microsoft. För att han förstår inte verksamheten, det har han tydligt sagt. Och hans metod som han har använt sig av när han investerat har ju hittills varit väldigt, väldigt lyckosam. Han gjorde en investering i IBM under tidigt 2000-tal. Gick inte så jättebra. Varför? Det kan ju bara han svara på. Men min förklaring är att han använde en metod som passar sig för många andra av hans bolag han äger. Till exempel Coca-Cola. Men den funkar inte på IBM. Mm. Här har vi alltså Buffett gav sig an IBM med sin hammare när han egentligen skulle behövt använda en såg. Yes. Och det som ändå gör honom till en otroligt duktig investerare är ju att han sen då liksom upptäcker detta fel, säljer av, någonstans erkänner det. Och därifrån kan man ju lära sig. Ja. Så att, jag menar, om du nu håller på att investera i industrier, det är en helt annan sak att jämföra Sandvik som bolag och analysera dem och stämma av marknaden med att sen kanske gå över till Fortnox och deras software as a service-tjänst. Det är två helt olika världar. Och jag är duktig på att investera i Sandvik och jag kan svensk och internationell industri.
Men jag kan ju inte använda samma analysmodell och analysperspektiv på mjukvarubolag. Nej. Så någonstans handlar det lite om att hitta sin, liksom förstå vilka glasögon du ser på världen med och använd dem till din fördel, men också vara medveten om när du vandrar utanför din, liksom, där du har beprövad kunskap. Mm. Och sen någonstans i det där är det väl också ganska bra att försöka ta in information från meningsmotståndare. Att liksom, jag ser på det och tror på det här. Och jag hittar bara de här positiva aspekterna. Mm. Så att varje gång någon faktiskt kommer med någon åsikt som inte stämmer överens, så är det nästan en gudagåva. För nu kan jag få lära mig någonting nytt, hypotetiskt. Eller så kan du övertyga mig ännu mer om mina positiva inställningar. Stämmer jättebra. Och jag är lärare. Min skotom är, jag ser ju mycket utifrån lärarögonen. Ju längre jag kommer vara lärare, desto mer kommer jag bli förblindad av just den här professionen och synsättet. Mm. Det kan vara både positivt och negativt. Men jag är så tacksam när jag får prata med andra som är verksamma inom andra professioner. Kanske har levt längre, andra livserfarenheter, för det ger mig möjlighet till en annan syn. För annars är risken där att jag sitter och försöker plantera med, ja vad då, en skruvmejsel. Ja. Mm. Nej, men det är ju svårt liksom, för det är metaforiska glasögon vi pratar om. Det är linser som man inte ser liksom på sina ögon, men de är likt väl där. Och det är ju inte jätteenkelt heller, ska man ju ärligt säga, att veta vilka. Vi kan sitta här och erkänna det vi tycker är uppenbart, men sen finns det ju de där grejerna som inte ens är uppenbara för en själv, men kanske för någon annan. Mm. Så än en gång, ha ett öppet sinne, var liksom mottaglig för feedback och meningsmotståndare. Ser jag bara liksom kan hjälpa, så länge man kan hantera den informationen man får in. Liksom. Stämmer jättebra. Den är en intressant aspekt. En annan sak som också du tog upp, vet jag, är att det här med att man jämför och relativiserar allting. Den är ju ganska spännande. Jag tänker framförallt på när man jämför bolag, att det blir så lätt för en. Jag har själv landat i det här 1000 gånger. Att, ja, men till exempel, jag gillar investmentbolag. Det är många lyssnare som jag vet gör det också. Att man drar alla investmentbolagen över en kam. De är investmentbolag. Det är bara att köpa när det är rabatt och sälja när det är premie. Mm. Och det stämmer i viss mån, men i andra mån stämmer det inte, för att de i sin tur innehåller olika typer av bolag, är olika stora, befinner sig i olika faser. Varför liksom söker vi den här förenklingen hela tiden? Liksom, varför dras vi till att, ja, men det är investmentbolag och så punkt. Där har jag liksom löst en knut, så kan jag gå vidare. Eller? Ja, det är flera aspekter. Jag tycker vi kan väl fokusera på en, med tanke på att det blir lite svårt att förklara här verbalt. Framförallt med att vi ska väl försöka hålla oss relativt kort om de olika bias vi pratar om. Ja. Men du säger, varför drar vi oss till att förenkla? Ja. Men människans hjärna gör allt enkelt. Mm. För att det är det minst kostsamma förfarandet. Och då är det väldigt lätt att jämföra Tele2, Telia, AT&T, Orange, Telenor, Vodafone. Absolut, alla håller på med telefoni. Men hur många har ett HBO? Ja, men det är väl bara AT&T som har, va? Yeah. Hur många kör med även cyber security? Jag har ingen koll på Vodafone, men jag vet att AT&T gör det. Hur många fiber? Det är så stor skillnad mellan alla. Så att sitta här och tänka att Telia värderas till PE, jag har ingen aning, men PE 10 och Millicom bara till PE 5. Alltså borde det ena värderas ner och det andra upp. Men då har man missat stor del av verksamheten. Ja, exakt. Men väldigt lätt att tänka att ja, men jag tror att det behöver värderas upp, så jag investerar i Millicom. Bara för att de är telekom, precis som Telia. Mm. Så att du ska ju självklart jämföra med peers, konkurrenter. Men det är också viktigt att du jämför med exakt rätt peers. Och ja, inte gör det här slentrianmässigt. Och även liksom om man tar ett Visa och ett Mastercard. Otroligt lika verksamheter. Båda har liksom kortbetalningar. Sådär. Men det finns även där förmodligen några små skillnader som har någon form av betydelse.
Så egentligen är väl bara uppmaningen är ju att vi, som du säger, vi är optimerade för att göra saker så enkelt och snabbt som möjligt. I många lägen funkar det, men i andra lägen spelar ett spratt för oss. Mm. Medveten om det. Se till ja, och, att, liksom... och då är vi inne på system 1, system 2. Ja, gräv lite mer. Mm. Ta ett steg tillbaka och bara fundera på... Man kan, ibland kan man försöka sätta en siffra på det. Visa Mastercard, kan jag inte de bolagen så väl, men de kanske är till 80% lika eller 90%. Mm. Men sen finns det de där 10%-ens skillnad och det kan ju ha en viss påverkan på vilken värdering de ska ha eller inte. Inte bara kan utan har. Det har. Det har förmodligen jättestor påverkan. För då får man sen också fundera på om det är den lilla delen som ska göra en stor skillnad i framtiden. Den ska bli mycket större än 10% eller ska den bli mindre? Mm. Men det är så otroligt lätt och framförallt när man talar om börsen, för det finns så många bolag som man delar innan, men just nu går gamingbolag jättebra. Och det finns kanske någon sanning i det, för en hel del av dem går bra, men långt ifrån alla. Hur många var det inte som tänkte, ja men Thunderful Group, börsintroducering, Nintendo, tv-spel, online, det här kommer gå skitbra. Det är inte att jämföra med Paradox. Paradox är mycket mer för hardcore gamers strategi. Här sitter du och spelar flera dygn i rad när du bygger upp ditt imperium. Och vi kan inte jämföra det heller med kanske Stillfront som är något helt annat. Men det är gaming. Det är klart det ska gå upp. Och sen helt plötsligt sjönk den. Vad var det? 42% när de kom med en rapport för ett par veckor sedan. Thunderful Group. Yes. Ja, så att relativiteten där, alltså att man drar alla över en och samma kamp. Akta dig för det och gör det inte enkelt. Jag säger inte heller att du ska försvåra det. Keep it as simple as possible, but not simpler, som Einstein säger. Yes. Nej, men det är en otroligt viktig påminnelse. Försök hitta vad är det som är likt, men också vad är det som skiljer dem åt. Och inte förenkla för mycket. En annan aspekt som jag gärna skulle prata med dig om, ägandeeffekten. Oh, farligt. Den är ju otroligt farlig. Alltså när vi äger våra aktier, då har vi en sån otroligt stark liksom koppling till dem. Då börjar man liksom se på dem på ett helt annat sätt än om man inte äger dem. Kan du inte bara förklara ägandeeffekten lite först innan vi grottar oss ner i det lite? Absolut. På engelska endowment effect. Alltså, och vi kallar det för ägandeeffekten. Och det är ju att vi har en benägenhet att när vi äger någonting så har vi en benägenhet att tillskriva det ett högre värde än vad som är kanske mer rationellt eller logiskt. Jag tror många känner igen det här begreppet att gifta sig med en aktie. Mm. Jag kan absolut tänka mig att sälja mina H&M. Just nu ligger jag 20% minus. Leker vi med tanken. Säg att jag köpte för 250, kursen är i 200 nu. Procentuellt fel av det jag sa nu, men ändå jag köpte upp 250 och kurs 200, men alla kan se att den är värd minst 250, då kan jag tänka mig ställa. Jag har svårt att gå med på att värdet just nu av marknaden är 200, och det har att göra med när vi människor gick från att vara nomader till att bli jordbrukare, så kom vi också att få ett mer fokus på ägande. Du hade ingen fin säng och en vas när vi var nomader. Vad skulle du ha där på ryggen? Vi var inte i behov av någonting som vi behövde äga förutom våra kläder och någon sorts väska och bära lite mat och sånt. Men annars, vi delade allt med alla. Vi hade inget ägande. Men i takt med jordbruket så kom det att växa upp hierarkier inom oss. Vissa blev rikare, vissa blev inte alls så rikare. Hur kunde jag visa mig mäktig och hur kunde jag visa att jag hade ett större värde? Jo, jag började köpa materiella saker som tillskrivs värde. Mm. Och människan har en benägenhet att bli personlig med sina ägodelar. Och det smärtar oss att skiljas från dem. Jag tror att jag har suttit... Det är tragikomiskt. Jag ämnar inte att göra narr av dem. Men man har sett på Lyxfällan bland annat. När någon har stått och gråtit över att vara tvungen att sälja sitt PlayStation 4. Oj, ja. Ja. Och då kan du tänka dig om du kanske investerat 100 000 i H&M. Och ligger lite minus. Japp. Hur lätt det är att fästa sig vid det. Ja, och det har att göra mycket med status. Och den här att vi känner att den ger ett värde i andras ögon.
den ger status, det visar att vi har någonting. Och jag kan absolut tänka mig att sälja det, men både du och jag vet att det är värt så mycket mer. Mm, just det, fast det är bara du som vet det. Ja, för att du är väldigt kär i den. Ja. Ta du alltså, men jag tar lite banalt, men ändå, du har en 3-4-årig liten son, har snuttefilten. Vad kostar den? 15 kronor på någon leksaks... Ja, men säg 75 spänn på en leksaksbutik. Mm. Det, våga ta den där snuttefilten från det lilla barnet. Det kommer liksom att är beredd att mörda för att behålla sin snuttefilt. Men egentligen är den bara värd 75 kronor och som begagnad som bäst kanske 30 kronor. Men för den har den ett enormt emotionellt värde och ytterligare värden utöver det liksom. Ja. Och när man ska relatera det till börsen så blir det ju då de bolagen man har, de tillskriver man ett väldigt högt värde. Det blir ju en naturlig effekt av att investera. Du köper ju någonting idag för att du tror att det ska gå upp imorgon. Så att du har det redan liksom inbyggt i dig att du ska framkalla de här ägande liksom, effektegenskaperna. Mm. Och det gör det ju än mer då passande att man försöker liksom belysa det och vara medveten om det. Hur ska man hantera det då? För jag vet att du ger ju tipset i boken att så här, lek med tanken att du inte äger aktien. Mm. Och se, hade du agerat annorlunda? Mm. Jag har själv så, det är så svårt att sätta mig i en sko där jag inte äger aktien. När jag redan äger den, för jag äger ju den. Ja. Det är jättesvårt. Mm. Men det är jättesvårt för att det är svårt för att du tycker det tar energi och det är jobbigt. Men mm. även här, har du en eller två djävulsadvokater, några som verkligen kan ifrågasätta dig, för då krävs det att du kan argumentera för din sak. Om dina argument är, jag tycker så, eller jag känner så, de faller ju pladask så fort de möter mer sakligt grundade argument. Ja. Jag tycker att corona ska försvinna. Jag tycker att vi ska göra som så här. Jag tycker att BMW ska göra en bättre vinst. Jag tycker och känner att de kommer göra det. Ja, men faktum och fakta är det här. Exakt. Okej, så djävulsadvokater är bra att ha. Människor i din omgivning du kan prata med, som du litar på och som verkligen kan ifrågasätta. Det kan ju hjälpa dig att få lite nya insikter. Mm. Jag har faktiskt en vän som jag pratade det här ibland med. Han brukar ofta sälja av när han är minsta orolig. För han tänker att jag kan alltid köpa tillbaka det. Mm. Det är mycket enklare för honom att se på det lite lugnt, sansat, om han nu inte äger. Ofta hinner det inte gå så jättemycket kursrörelsemässigt. Och då liksom blir jag av med det, så kan jag ta ett lugnt kliv tillbaka och fundera och resonera. Och känner jag fortfarande då att det här är värt det, men då köper jag tillbaka. Mm. Haken är ju där att det blir lite courtage fram och tillbaka. Men ett sätt, för honom tycks det funka i alla fall, för då kan han få lite mer distans till det. Mm. Jag är lite mer passiv, jag har inte riktigt liksom utvecklats den aktiviteten, men någonstans behöver man ha med sig att de aktierna du har i portföljen, de tillskriver du ett otroligt mycket högre värde. Ja, och då kommer frågan som så här. Tillskriver de något värde till dig? Nej. Ja. Jag menar, jag älskar min kaffemaskin. Men jag kan säga att min kaffemaskin skiter fullständigt i om det är du eller jag som trycker på den och har den hemma hos sig. Jag menar, aktierna har inget värde för dig. Bolaget, de har inget. De är inte kära i dig. Nej, de har ingen aning om vem du är. De har ingen aning om vem du är. Så varför tillskriver du dem ett värde om du inte får det tillbaka? Mm, just det. Nej, även ta den då i kombination med anchoring. Alltså det här du pratade lite om innan, att H&M, de stod i 100-250 nyss och nu är de nere i 200. Aldrig liksom kan jag tänka mig att sälja här, för att dels har de stått där uppe och jag tillskriver dem ett mycket högre värde. Mm. Så ett sätt, det här försöker jag ibland liksom trixa lite med mig själv, det är att ändra mitt gav. Sätta den på liksom vad kursen är just nu. Så tar jag bort liksom hur mycket har jag förlorat eller tjänat. Mm. Så kan jag se på det lite mer utan så mycket
heuristics och biases. Man kommer aldrig från det helt och hållet. Men det är ett sätt i alla fall. Funkar någorlunda väl för mig. Jag bara skruvar upp gavet eller skruvar ner det. Mm. Beroende på om det är vinst eller förlust. Mm. Whatever, works. Alltså, whatever works. Ja. Whatever works. Ja, men det tycker jag det viktiga är liksom att man undviker att fastna i någon sorts logisk kullerbytta eller tankefällor och att man hela tiden är så ödmjuk och objektiv som man kan. Självklart vet vi om att vi tillskriver saker ett värde, då är det ju viktigt att tänka, okej, okay, om jag inte, som du sa förut, om jag inte hade ägt H&M, hade jag köpt bolaget idag på kursen 250? Nej, det hade jag inte. Mm. Då kanske man ska tänka, ska jag skala av? För jag hade själv inte köpt den på 250 idag, trots att jag gjorde det för länge sedan. Eller hade jag köpt, kursen är fortfarande 200, kan jag tänka mig att köpa om det hade stått i 250 idag? Absolut. Ja, men då köper du ju ännu mer på 200 eller ligger kvar om du inte vill öka. Så att ta det där, försök att sätta in att jag äger dem inte. Hade jag köpt dem idag? Mm. Ja, det är en jobbig tankeövning, men det är värt det. Än en gång, vi är primade för att göra saker så enkelt, så resurseffektivt som möjligt. Och förmodligen då kan man ju anta att vi blir belönade om vi vågar göra den där kraftansträngningen. Och framförallt på börsen skulle jag tro att vi blir belönade av det. Sannolikheten ökar ju enormt. Ja, man jagar de där genvägarna hela tiden. För det är så mycket brus, så mycket information. Så många investerare som projicerar alla sina åsikter här och var. Mm. Så att verkligen ta den där kraftansträngningen personligen och fundera på vad är mina styrkor och svagheter och jobba på dem. Otroligt lärofyllt. Ja. Kristoffer, jag tror att vi skulle kunna prata börspsykologi i all evighet, men vi ska inte avslöja allting, för det ska man ju som läsare få ta del av om man nu köper din bok. Den finns ju ute nu i bokhandel, där man köper böcker, eller hur? Stämmer, jättebra. Alibris, Bokus, Akademi, bokhandeln. Du hittar den var som helst, gör du. Och till alla som köper och läser, jag hoppas ni finner värde och nytta i den, och tack så jättemycket att ni stöttar och köper. Ja, men, och tack själv för att du skriver och utbildar oss ännu mer. Finns den fysisk och finns den som e-bok, eller kommer den kanske som e-bok framöver? Just nu bara fysiskt, men ja. Förlaget låter hälsa att man vill släppa den framförallt på ljudbok. Och att man just nu jobbar kring det, men de kan inte säga exakt när. Men det finns en vilja och ambition att få ut den på, först och främst då som ljudbok. Spännande. Känns jättekul. Japp. Nej, men du Kristoffer, än en gång stort tack för att du var med här igen i Sparpodden. Jag ser till för er nu som inte är nöjda och vill ha ännu mer börspsykologi att jag länkar till tidigare avsnitt där vi har pratat börspsykologi, där vi gick igenom mycket av den andra boken. Så kan ni som lyssnare ta del av det där. Men Kristoffer, stort tack för att du gästade veckans Sparpodden. Tack så jättemycket och ha nu en fortsatt trevlig dag, Alexander. Detsamma, hej.